Tjenare och hjärtligt välkomna att vara tillbaka. Jaha, titta vad jag har fått in på min lilla fina bänk. Ja, du. Det var tidigare. Året var alltså 1995. Då blev jag 15 år. Och jag vet att min farsa köpte faktiskt en moped till mig. Det var en puck. Nu ska vi se här. Det var en puck i alla fall. En luftkyld. Men jag kommer inte ihåg, alltså Florida Montana tror jag han hette. Jag är inte helt hundra, men det var en puck i alla fall. Eller push, eller vad man nu kan uttala det. Och den var... Jag tror han gav 500 spänn för den pucken, tror jag. Ja, 500 spänn. Och så... Men han var ju helt skrot i motorn då. Så det var ju det mindre bra. Så då vet jag att jag och farsan och så en som heter Kent, vi plockade ihop och plockade isär den där motorn. Och så satte vi ihop den. Och sen när jag fyllde 15, då låg jag i sängen, vet jag, för jag och brorsan då, mopedmäkaren, vi hade ett rum ihop. Alltså vi sov i ett rum, så hade vi 2 sängar och vi sov liksom inte inne i själva huvudhuset. Utan då kom farsan ut där med handen bakom ryggen så här. Och så sa han, ja grattis då pojk, sa han. Och då tänkte jag, nu är det nyckel till den här inga pucken. Men så var det inte. Det var en liters spann med vatten som han kastade rätt i ansiktet på mig, som jag trodde han skulle kasta mopednyckel. Tror du jag blev förvånad? Det var inte så snällt utav min farsa kanske, men ja. Ja, nej, jag tog in den här motorn. Jag tänkte jag skulle se om man startar. Det hade varit lite spännande faktiskt att se om man hoppar igång. Det här är alltså... Nu får ni vara lite snälla mot mig där ute. Jag är inte sådär moppenörd som min kära bror är. Jag är ingen moppenörd och det kan jag inte påstå. Men jag vet att det är drev där i alla fall, och så är det en kick. Och så har vi då själva växlingar här. Och här vet jag är själva svänghjul och tändspol och alltihopa. Och jag har inte känt på den muttern där än. Och jag vet att jag tror det ska vara 14 om inte minnet sviker mig. Ja, det var det också. Så att, ja. Jag liksom faller tillbaka. Men sen var det så här för många år sedan. Då hjälpte jag ju faktiskt brorsan i hans garage. Och då vet jag att man kan liksom lägga en skruvmejsel för att hålla. Brorsan vet jag stoppa in den i själva det här hålet kanske för att hålla den där. Men jag gör så istället. Jag ska bara känna och se om den sitter fast. Ja, det gjorde han. Så. Nej. Så. Sen är det ju så att jag vet att det ska vara en litet spår där i kolven. För att när man sätter i kolvringen sen så man inte glömmer av det. Men man ser det i själva spåret där kolvringen ska ligga. Finns det ett jack där. En liten knort. Och på min är han nog där. Och är det så att ni börjar bli gamla och se dåligt, så försök att leta reda på den och så ritar ni lite på utsidan istället. Så jag tänkte jag skulle sätta ihop motorn faktiskt och se om man hoppar igång. Det hade varit lite spännande faktiskt. Cylindern har jag i alla fall här. Bara att fuggen sitter ju på fel. Jag ska släppa på den skruven bara till förgasaren där. Så sätter vi dit den sen. Det är lite lättare att hantera den här, känner jag. Kom igen. Så här har vi då själva cylindern. Den är inte så vacker. Jag skulle tvättat av den lite kanske. Och då kan man faktiskt göra det. Man putsar av den lite på ett sandpapper, vet jag. Jag putsade precis av toppen här. Men då kan man liksom bara dra lite lätt över ett sandpapper så här. Bara det är en plan och fin yta som man gör det på. Så, nu har vi gjort rent. Då vet vi att vi har skaplig kontakt ihop med packningen där sen. Alltså jag är lite nervös. Jag är faktiskt det. Kan man inte tro alltså, men jag vet att han ska vara så i alla fall. Och sen hade jag min knop där. Så får vi inte glömma packningen då. Sitter en packning här. Den får vi absolut inte glömma bort. Så där.
Har vi lagt dit den packningen där. Kanske hissa upp det lite mer så ser ni. Det är lite spännande faktiskt. Och så har jag förberett här med ett expansionskärl och så en bränsleslang och så står bränslet i en liten flaska där. Och så kör vi med borrmaskin här sen. Så brukar ju min kära bror göra, så då kan ju inte jag vara sämre. Och där, nu kommer vi till det trixiga då, och få i kolven. Så att han nyper ihop precis på det stället där jag vill ha den. Där någonstans så. Jag måste ställa mig från andra hållet där. Gör så ser jag bättre. Gör vi så. Så kolla efter spåret. Det är någonstans. Sen lyfter vi upp den så långt det går där. Det känns jättekonstigt där, men jag är... Sen nervös har jag nog inte varit på länge när jag håller på att sätta ihop med motor. Jättekonstigt. Jag vill inte att det ska gå ett tjoflöjt så att säga. Nej. Jag har ingen sån här korvvingspress, men bara jag får inte att han lägger sig på första läget, då kommer han liksom att glida i så fint. Och det här är egentligen bara för att se att han startar. Det är enda anledningen till att jag gör det. Så vi ser här. Nej. Kom igen. Han var ju jättenära där. Men. Och där kom han. Åh, titta. Jösses. Så kan jag motarbeta. Titta, du vet. Åh, gud vad gött. Ja, jag är nästan så jag svettas och fingrarna alltså. Det är... Titta. Så där. Nu tar vi ett upplock. Och den putsade jag av lite toppen. Då ska han ju vara på det hållet naturligtvis. Kom igen. Så ja. Nu börjar det se ut som en motor. Det är roligt. Och så kan man göra så här. Man har kan man göra så här också. Man lägger muttern på skruvmejseln. Det blir lättare att lägga den direkt på pinnbulten. Så kan man gå dit med ett finger bara och så snurrar man sen. Eller så får man lägga den direkt på lednyckel 10-11. Nej, då var det 11. Så. Det är ju samma sak som att montera en topp på en bil. Man kryssdrar ju de här också. Men jag har inga moment dock. Det hade varit kul att ha faktiskt. Bara en liten sån här... En liten fusklapp som sitter på min... Jag kan sätta en liten remsa här bara. Synda, puck och så vidare. Det hade varit lite kul som man har det. Det här ska bli spännande faktiskt. Och så sätter man dit för gasen. Och så ska jag hämta min... Vad heter det? Den jag startar motorn med. Behöver jag ett tändstift också. Men det har jag ju. Jag borde ju gå med... Ett B18 B20 stift känner jag. Bara för att vi får lite spark, lite gnista. Jag har inte en aning om man startar. Inte en milda susning. Men nu känner jag väl så här att jag ska
Nej. Jag tänker nog fortsätta den där moped. Men. Ja. Fortsätta den här mopedserien faktiskt. Det hade varit lite roligt att få ihop en. Kanske kan få ihop en för... Men. Oh, man kan lägga lite papper också i hylsan. Eller så får man vara jäkligt snabb. Så då. Det är så. Så hämtar min lilla skiftnyckel. Kan ju hämta en spärr också så dra med men. Man hade inte spärr förr. Inte jag i alla fall. Jag körde med lednyckel precis som jag gör nu. Så det blir spännande att se om vi får någon kompression i den. Det hade varit lite kul. Så. Kryssdrar vi lite här så vi ser. Nu kommer den här säkert att döna något fruktansvärt när den hoppar igång. Så jag kommer nog ta på mig hörselkåpor tror jag. Så där. Så hämtar jag ett tändstift bara. Jag tar ett lite äldre version av ett Volvo-stift. Det ska nog kunna fungera. Så kollar vi så att det är den gamla anslutningen i där. Ja, det var det. För jag vet att det är samma gänga i alla fall. Man kanske får ge en liten sup där i sen. Eller så sprutar man in det direkt i fuggen så att säga. Så vi känner om vi får någon komp då. Ja, vi har lite komp. Det har vi. Roligt. Ja. Som ett barn på julafton liksom. Sen har vi döinga. Tror jag är en gröna där. Jag tror det. Eller jag vet inte. Ja, döare kan vi ju göra ändå. Det är bara att stänga till insuget. Och så sätter vi i fuggen. Det här ska bli riktigt skoj alltså. Det här ska bli riktigt roligt att se om man hoppar igång. Och det här är en vanlig, jag tror det var 15 bing. Så. Nu fjölar vi dit bränsleslangen. Sen vet vi inte om förgasaren kommer läcka som ett såll här. Det har jag inte en aning om. Sen häller jag lite bensin i den här öppen här nu. Fyller vi på lite, det var inte jag som händer. Inte för mycket dock, jag häller bara i lite grann. Så. Nu har vi lite bensin i burken där. Så ska vi hämta så vi sätter i tändnatten först, det kan ju vara en fördel. Så. Så flyttar vi till den, så har vi gasen där. Jag vet inte hur det är med tomgång och så vidare, jag har inte en aning om. Finns det ingen tomgångsskruv? Jo, där har vi tomgångsskruven. Nu ska vi ha den också. Nu ska vi ha en sån. Vi kanske kan sätta... Vart har vi den då? Nu saknar jag en grej som jag satte på borrmaskin, vet jag att man kan köra. En adapter. Det är den ju. Nej, det var inte den. Här har vi en. Väldigt användbar. Så tar vi 14. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Och det läcker ju som ett såll i den där, naturligtvis.
Nu läcker ju förgasaren som ett jäkla såll. Tråkigt. Jag säger det, man vet inte förrän man provar. Sen vet jag inte om man har någon gnista heller, för det måste jag ju kolla. Det är något som är galet i den här eller vad. Han flödar ju över något fruktansvärt. Det kan ju vara den packningen också som... jag ställer den tillbaka på min lilla... Nej, står inte där då. Jag vill ha tur att jag ska hämta en tratt bara. Den läcker ju något kopiöst den här förgasaren. För den står och droppar av där. Släpper det rinna på golvet eller på bord. Men vi kan kolla om vi har gnista i alla fall. Det kan vi göra. Vi kollar det först. Det kan ju vara ett dåligt tändstift eller något, jag vet inte. Så. Och den måste ju då ligga där. No spark. Jag har ingen gnista överhuvudtaget. Han satt inte hårt än där. Jag ser hur det ser ut i tändspolen där. Här öppnar jag och stänger. Rotationen är ju så. Så jag vet inte varför han inte... Ja. Spännande. Spännande. Jag har ingen gnista. Kan det bara vara så att han ligger för långt ifrån... Det där är ljusborden och det måste ju vara tändsborden. Det ligger ju... Han kanske ligger för långt ifrån. Jag tror han ska ligga 0,10 va? Ifrån. Det kan ju vara så att tändspålen är skrot. Jag vet inte. Noll 10. Vi släpper på den muttern igen där så vi ser. Sen är det att jag har ingen sån avdragare för att ta bort svänghjulet. Har jag faktiskt inte. Jag får väl göra en gammal beprövad så länge. Det är lite synd att göra det men jag har inget annat. Eller så får jag ta fram min avdragare. Här som man kan få inte jag bara knäcka sig loss lite. Det är nog en bricka. Där kommer han ju. Ha! Nice. Den satt inte hårt. Så får man ju vara rädd om den här krysskilen som sitter där. Monterar jag muttern där bara för att jag ska kunna vrida den. Det är ju det att den här inne är ju själva nocken så att säga.
Så man får alltså det här är 100 år sedan. Krysskilsspåret har vi rakt upp där nu. Gör vi så igen. Där kommer man. Jag får nog hämta. Jag får nog ta. Man kan lägga någonting där. Så gör man ju naturligtvis. Så. Jag begriper inte varför jag inte får någon gnista. Kan det vara så att den är... Men gud, är det? Jag vet att man ska kunna justera de här själva spolen. Men han sitter ju något kopiöst. Så ja. Nu tog han emot. Nu hör man hur det skaver emot liksom. Dra åt den pyttelite så jag kan flytta den bara. Det räcker med att man gör så här. Men det kan vara ett kaststift också. Man vet aldrig. Vi provar med något annat. Eller så kan det vara tändkabel. Han vill verkligen inte ligga någonstans. Eller är det någon kabel som måste ha jord också, eller? Inte en aning. Jag har inget liv i den överhuvudtaget. Jag har för mig att den nedre är i alla fall ljusspole. Den här nedre här, det är en ljusspole. Där är tändspolen. Jag får ingen gnista överhuvudtaget. Kan det vara brytarna som är feljusterade? Behöver de filas kanske? Sitter den ens någon kabel på den? Det är ju en... Så se. Jag får släppa på den här igen då. Det var så att kabeln är av. Det går en kabel till den och det är en
Vart är min bror? Han kommer så fint. Där är den. Och där är kondensatorn. Där är det en blå. Kanske ska fila den lite. Hämta ett vikt sandpapper och så slipa på den lite. Nu filar jag lite emellan brytarna här bara. Eftersom det kan bli så att det blir dålig kontakt. Så. Får vi en ny. Och där är den ljusblå. Vart går den då? Den sitter i brytaren. Eller gulblå är den. Det är ju den. Och den går ju till brytaren. Har vi någon mer kabel? Och den går ju till tändsporden, ja. Nu putsar vi av tändsporden lite också. När vi ändå ser. Jag vet inte om detta funkar. Jag vet inte hur tändsporden är. Jag vet ingenting. Kanske blir det ett avsnitt 2 på bara uppstartet av mopedmotor. Ingenting. Jag skruvar ur sladden här ur själva den här. Och då kan man se om gnistan hoppar. Jojomän! Jag fick lite gnista där. Jag fick gnista. Fast den var inte stor. Jag fick gnista. Jag fick en liten gnista emellan kabeln och... Men gud. Jag fick en jätteliten gnista där. Den var inte stor kan jag säga. Då ska jag testa att jag kör den på borrmaskin istället, så får vi se. Så, och så vill jag lägga den så den ligger stilla bara medan jag kör. Så. Mutter och bricka. Jag fick en gnista, det fick jag faktiskt. Jag såg en liten gnista. Sen har vi fortfarande förgasaren jag ska tackla med också. Så den är ju... Huvudsak är att vi får de 2 viktiga elementen i alla fall. Gnista och bränsle. Sen så kan man utgå ifrån det. Det här är jättejobbigt när den även ligger på sin plats. Så. Jajamän, nu har vi gnista.
Jajamän, nu då. Det var synd att tändstiftet sätter sig så. Jag hade gnista. Då har vi gnista. Hahaha! Det här är ordet. Nu börjar det skoj. Vi har gnista. Vi har gnista. Vi har gnista. Vi har gnista. Så ja. Så där. Så där, så där, så där. Nu ska vi kolla varför den här läckte som ett jäkla såll också. Det är den här kuppen här under, det är klart. Men det är. Det är standard på de här. Sätter ingen packning här under, det är klart. Kommer det säkert komma ut upp. Den packningen är ju skrot, ska jag ju säga. Ser du va? Det ska ligga en packning där för att täta. Men det har jag ingen. Vad tråkigt. Men då gör vi så här. Vi kan ju testa för skojs skull. Hade vi lite... Jag tar lite multi rätt in här. Kommer han nog säkert hoppa igång. Men en borrmaskin som börjar krångla också. Vi får försöka trixa till en packning där. I fix. Så. Vi provar. Vad kan gå fel? Jo, allt. Jag gnista i alla fall. Det är en huvudsak. Och så tar vi bränsle. Plopp. Och så häller vi bränsle i den jacken igen. Så. Jag är beredd med den där. Så. Nu kör vi. Ja. Fel håll! Vad händer nu eller? Han blir helt stum. Det var något som hände där. Det var något som hände. Men vad? Ja, det var något som hände där. Som sagt. Jag vet ju ingenting om motor så att något har hänt i alla fall. Det kan vara krysskylen eller någonting. Men... jag körde något fel håll. Kurkhuvudet. Ja, det är bara att plocka isär och se varför han stannar för. Det tyckte jag... Han blev precis dum. Det kan ju vara vad som helst. Jag vet ju ingenting om den. Så att, ja men det var kul. Nu har jag fått liv in i alla fall.
Ja, tack för att ni tittade i alla fall på dagens avsnitt. Så jag plockar isär och ser vad det var för något som stannar. Ha det gött, så hörs vi. Adjö mina vänner. Ja, det var roligt.